Ja, vad fan, Balsam? Vad håller du på med? Det är mina jävla noja losetics, alltså. Vi kommer ju losa. Det är så jävla... Men ta bollen! Dubbarna föredrar en armbåge på din maka. När domaren tittar bort, du får en fet jävla lårkaka. Dubbla benskydd, kisen, aj, aj, aj. Ingen jävla skåpskott, 100% tåpaj. Varning, gult kort, rött kort, utslängd, avstängd. Här kommer vi, käkar du folköl till mig också? Ta två till mig. Och pisk och Göteborg för smisk. Vi är laget som krossar glaget och käkar julgård till frukost. Borta plan, hemma plan, spelar råfut och knäcker dem. Går i vågen på Hammarby själv. Och Hammarby, Hammarby själv. Domaren luktar te, sprit, nersprungen, tacklad. Får spö bakom läktaren. Han var ju backad. Öka takten sista kvarten. Klipper ben till klackens vrål. Armbåge, hög spark, tröjdragning, handsmål. Knäll om du vill. Sluta filma jävla skådis. Det blir ingen straff. Vi pröjsar domaren i halvlek. Nej, men för fan ska vi losa mot den här jävla skitgänget. Ta bollen! Vi är laget som krossar glaget och käkar julgård till frukost. Vi känner ingen sorg när vi krossar Göteborg. Vi är laget som krossar glaget och käkar julgård till frukost. Vi snurrar upp ett försvar tills bara målvakt står kvar. Vi är laget som krossar glaget och käkar julgård till frukost. Vi lovar Halmstad för pisk och Göteborg för smisk. Vi är laget som krossar glaget och käkar julgård till frukost. De gillar musik och sport.